skrev Rålåk. Hade man sånt var farbror Sjökvist varor snart utskickade. Om man hade körkort förstås. Ja, det var just det. Ja. Hej på dig, Kerstin. Hej farbror Sanisse. Det här ser du, det är mitt sommarbarn ser du, Bertil. Och vi trivs med varann som fisken i vattnet. Ja. Berget. Ja, så. Kommer det med varor? Ja, tante Lali har beställt en lång lista. Lång? Ja, så. Har hon betalt det med? Nej, jag satte upp det på räkning. Ja, så. Ja, då kan vi åka, ja. Ja, vi får väl åka över till pastors expedition och söka ta rätt på om det var den 23 eller 24 juni när du flyttade in här på torpet, Nisse. Ja, ja, hej då, Kerstin. Hej då. Den här, den kan jag inte ha så många hästkrafter. Du får gärna provköra den. Gärna det. Du, jag såg en snigel där borta på vägen. Ska vi pröva om vi kan köra om den? Delar. Det går ju lite fortare än att gå.